Hej och välkomna till vårterminens första konsert. Vårat tema är British Invasion från 60-talet och 90-talet. Och den första låten vi ska spela ikväll heter You Really Got Me och är av The Kinks. Så. Låten Wonderwall är från 90-talet då. Var den enda 90-talslåt? Nej. Okej. Det är hela två. Att de mjuta micken i samtalet. Ja, ja, hur mår alla idag? Bra! Det är bra. Är alla redo? Jag hörde det. Gotta do, 'cause I don't believe that anybody feels.
fire and your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. 'Cause I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights are like the way of blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. 'Cause maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, till 60-talet med The Kinks. Och jag lovar er, vi spelar inte samma låt som den första låten. Utan vi ska spela All Day and All of the Night. Och de är så lika, så det har hänt att under våra rep så har vi bara börjat skratta för att någon har spelat fel musik, någon har spelat i fel tempo eller någon har sjungit fel text. Men till slut satte vi det! Så njut! Thank you.
Hej igen. Kan man klippa åt mig? Du har mig inte, eller? Nej, men nu ska vi hoppa fram till 90-talet igen. Med Blur. Ja. Gissa vilken låt? Ja, Song 2! Alla är redo? Hörde du mig när jag pratade förut? Alltså att när jag pratade alldeles nyss? Vänta på dem här. Så det är så bra att se. Jag hittar dem så här.
Just or Radiohead? Oh, Help of the Beatles. Thank you.
mitt budskap, min vän. Nu ska vi köra nästa låt som heter Don't Look Back in Anger med Oasis.
skulle ha spelat fyra låtar, fast en i vårt band blev magsjuk, så vi har tvungen att stryka en. Men ja, det blev bra ändå. Tack så mycket! I can't get no satisfaction.
lite problem med ljudet. Ja, det brusar väldigt mycket. Det där var Paint It Black av Rolling Stones. Det är en låt gjord på 60-talet. Som vi säger, antingen så älskar man den, eller så hatar man den. I alla fall vad många säger. Nu har vi två nya bandmedlemmar som ska hjälpa oss spela nästa låt. Vi har Gabriel på gitarr. Och vi har Kevin på trummor. Nästa låt är av Radiohead och gjort på 90-talet.
Den heter High and Dry. Svängelåt som heter Moving On Up av Primal Scream. Så tack så mycket för att ni har kommit till konserten.